into the realm of... Internationella albumgalleriets femte plats hittar vi svenskan Rebecca Törkvist. På plats nummer 4 ser vi... Känns det bra? Ja. Du, vad är det för krav som man måste uppfylla för att bli medlem i Clawfinger? Först av allt så måste man jobba på sjukhus. Mm, vilket sjukhus då? Rosenlunds sjukhus i Stockholm. Mm, där har ju jag jobbat också. Där har vi jobbat, ja just det. Och vilket var värst på Rosenlund? Torka bajs eller spyor? Jag ser nog spyor faktiskt. Spyor. Man vänjer sig vid båda. Ja. Ni spyr alltså. Fast jag tyckte det var värt att torka bajs i och för sig. Alltså. Jag hade nog kunnat jobba ihop då. Rätt ja, mycket. Göra en deal alltså. Jag hade faktiskt en sån deal. Andra kvaliteter är att de måste vara norrman, så det sprack det då för din del. Alltså. För min del? Ja. Men det räcker inte med att man har norska kontakter eller någonting sånt. Vänta nu. Vänta, vadå norska kontakter? Skog.
Ja. Skog, det är inte speciellt norskt. Nej, men jag var med från början så det gills inte. Okej, okay, men för att komma in som ny medlem? Ja, exakt. Kläder och sånt annars, det är... Ja, militärbyxor är... Det är rätt. Ja, där ligger du rätt bra till. Otroligt alltså. Tufft. Ja. Ja. Han, kan inte kicka Norman och plocka in mig istället då, eller? Jag beror på, ja, det vet man aldrig. Kan du sjunga? Mm. För då? Beep-a-ba-loo-la, she's my baby. Så på Elvis faktiskt här om dagen. Det var inte illa faktiskt, det var rätt bra. Bra där. Ja, i alla fall i duschen. Ja. Men du, vad heter det? Norge och sånt nu. Hur funkar det i Norge? Får ni spela i Norge också? Nej, vi är bandlysta. Ja. Ni är bandlysta. Varför? För att vi är svenskar. Ja. För att ni är svenskar. Ni hade ingenting att göra med den här kyrkbränningen som var man grev. Ja, nej. För första, vi är inte adliga någon av oss. Ni är inte adliga, nej. Men är han adlig egentligen? Han grev? Det tror jag inte heller, men artistnamn, sånt där. Artistnamn? Count Tell. Count to ten. Nej, men vad heter det? Berätta nu för mig om Anthrax och Alice in Chains. Hur länge var du ute med Anthrax? Fem veckor tror jag det var. Drygt. Många gig på fem veckor? 27 stycken. Vad gav det? Mer än mycket baksmälla och dåliga magar? Och ingenting sånt. Inget speciellt annars. Sådär. Inget speciellt? Nej, man fick se mycket av naturen. Vad tråkig intervju det här blir. Anthrax fick vi se också. Anthrax fick vi se mycket också. 18 gånger. Ja, men du, nu, alltså jag måste ge mig på det här med Norge igen. Alltså. Bård, har inte han spelat med han Dag Finn? Kan du ge det på? Ja, jag är stolt över det också. Det är det som är värsta. Inte, jag tycker det här... Alltså, jag vet inte att du tittar på det här. Ja, visst. Det börjar lukta Chabon-syndromet här. Ja, alltså. Det är det ni satsar på. Nästa skiva måste jag berätta. Vi har massor med bloggar. Vi har en låt som heter... H-I-P-H-O-P, hip-hop music from New York to L.A. Det är refrängen då alltså. Det är inte snott från Shaboom. Så ifall Dagfinn ser det här så ingenting med det att göra alltså. Du hittar på det helt själv. Det är sant. Ni spelade en annan cover i Låsjön av en svensk musikant och kompositör. Ja, väldigt många faktiskt. Mm, men du tänker på en väldigt speciell sommar... Tompa Ledin alltså tänker Tompa på. Ledin, ja. Gamla Ledinen, ja. Mm. En tolkning utav Sommaren är kort. Ja. Det är väldigt fint. Hade jag haft bandspel hade jag kunnat få höra, men det är svårt att få tag på den just nu. Hur lång är den? Tack för att ni kom hit. Det var skönt att få ett givande samtal, att ja, du liksom fick ut. Det kändes himla bra att vara här och prata med just dig. Faktiskt. Tack. Varsågod. Vi lämnar över ordet till Sonja Björk. Ja, om Skåne någon gång... Make if the good Lord's right. At the end of the war, the survivors are none, because the war is a-
Vi tackar Clawfinger live via telefon. Det var långt ifrån telefon. Jag skulle bara testa om du visste vad en telefon.